God morgon, det är dags för dag nummer 2 på Bergen Sprintcamp. Och idag är jag riktigt sugen på att få till 2 stycken bra sprintlopp. Det är först en vanlig sprint nu på förmiddagen. Och sen på eftermiddagen så är det ett lite speciellt upplägg där det är 5 stycken korta sprintslingor som man springer, så får man vila lite emellan. Yes, så det är det som väntar idag. Och nu ska jag bara ta det lite lugnt, dricka lite kaffe och tagga igång ordentligt. Kaffet är uppdrucket, det är 40 minuter kvar till start, jag är ombytt och färdig och nu är det dags att börja värma upp. Det ska bli riktigt kul det här. Det gäller bara inte att vara övertaggad nu, för jag är riktigt sugen på att ut och löpa. Men det gäller fokus på orienteringen, som alltid. På etapp 2 på Bergen Sprintcamp, ut och jogga ner lite. Det var bättre loppen igår kväll, kortare tid efter segrarna också, men placeringen blev lite sämre, så var tätare idag. Så jag tror det blir sån 11. Så det var egentligen ett jäkligt bra lopp förutom ett vägval. Precis som igår så tappade jag ganska mycket på ett vägval. Tappade upp mot en halv minut på andra kontrollen redan, en lång sträcka. Ja, men mycket bra, framförallt avslutningen var... Ja, väldigt bra. Och sjukt kul att springa sprint här. Så nu ser jag fram emot de här sprintslingorna ikväll och ska se till att få ett riktigt bra lopp i alla fall för minst säkra plats i B-finalen. Så nu hem, få i sig mat och vila och sen är det på ett igen om några timmar. Och ligger med benen i högläge och försöker återhämta mig så gott som möjligt inför det som väntar om redan en och en halv timme då. Jag blir lite sliten i benen så det kommer bli tufft, men det blir riktigt kul också att bli intensiv orientering. Håller på att se lite på kartan och försöker lista ut vad som kan vänta på de här kortare, 5 kortare slingorna som vi ska springa ikväll då. Jag tror taktiken blir att försöka gå ut riktigt hårt redan på första och sen så... Hoppas att jag kan hålla den höga farten genom alla slingorna. Och försöka gå perfekt tekniskt såklart. Då är det dags att börja värma upp igen. Så vi ses på startlinjen. Alla 5 slingorna. Kändes okej, men jag blev duktigt sliten på de sista 2. Så jag tror kanske att min hårda öppning på det första straffade sig lite. Men tyckte orienteringen funkade bra. Faktiskt bättre än de tidigare etapperna. Men det är möjligt att jag har missat på något vägval. Men kändes helt klart okej, men tungt. Se och se vad resultatet säger sen. Det blev en 10:e plats på de här sprintslingorna totalt, så det var helt okej. Okay. Hade en slinga som var lite för dålig, som jag blev runt 18:e på, och en riktigt bra slinga som jag blev 3:a på, så det var lite både och. Men det innebär att jag kommer hamna i B-final imorgon, så nu ska jag försöka vila och sova gott i natt, så att jag kan komma så högt upp som möjligt i B-final imorgon. Det blir... kul och jobbigt, för nu börjar jag bli sliten. Jag är inte van än med så här mycket högintensivt. Jag är inte riktigt där i min träning än, men det är bra form här genom att köra. Det blir riktigt bra träning så här. Så stay tuned för nästa episod som kommer bli från finalen imorgon. Yes, träna hårt och ha kul, så ses vi i den videon. Ha det gott!